Hej allihopa och hjärtligt välkomna till en alldeles ny video. Idag ska vi prata om Låt mig bara vara din, en ungdomsroman. Den publicerades 2020 av Bistå förlag. Peter Sundberg är journalist och programledare på Sveriges Radio och på knappt 370 sidor berättar han om Adams och Max kärlekshistoria. Adam är en National Hockey League hockeyspelare och bor i en lyxig lägenhet på Manhattan tillsammans med sin flickvän Anna. Pengarna bara rullar in och han har en slags kändisstatus. Hans liv verkar vara perfekt, men allting är en enda stor lögn. En dag händer något som hotar att avslöja hans hemlighet och vänder hans liv upp och ner. Han får ett brev från Sverige med ett skiss föreställande honom själv och orden "Du har väl inte glömt". Det är en teckning som Max gjorde för mer än 10 år sedan under sommaren då de var tillsammans i hemlighet. Det är en hemlighet som endast 2 personer känner till förutom Adam. Och att få skissen efter så många år skakar om honom. Adam blir nästan besatt av den gamla hemligheten och gör allt för att hålla den död. Därför åker han till Stockholm för att försöka locka fram Max. Samtidigt kan han inte låta bli att dras till honom och allt blir allt mycket mer komplicerat än det borde vara. Efter alla dessa år och trots motstridiga känslor och vetande börjar känslorna mellan dem väckas till liv igen. Jag kommer inte att gå djupare in på handlingen, men låt oss bara säga att boken var rent ut sagt usel. Det finns några enstaka ljuspunkter, men jag blev så arg på karaktärernas beteende att jag inte kunde uppskatta dem. Och jag tycker faktiskt att de inte överväger svagheterna i boken. Till att börja med så fanns det stavfel lite överallt. Det var inte katastrofalt många, men tillräckligt många för att jag skulle lägga märke till dem. Och jag kunde inte bara se mellan fingrarna. Någon borde ha korrekturläst romanen mer noggrant. Ni kan kalla mig petig om ni vill, men jag tycker att det är högst viktigt att undvika sådana fel. Sedan så har jag väldigt svårt för att acceptera karaktärernas beslut och sättet de agerar på. Jag kan nog förstå resonemanget bakom dem, men jag tycker ändå att de är fåniga, sårande, själviska och ibland till och med rent av barnsliga. Adam har dolt sin sexuella läggning i evigheter och låtsas vara någon annan eftersom han har varit livrädd för konsekvenserna, särskilt för hur hockeyvärlden skulle reagera. Det kan jag förstå, men att inleda ett förhållande med Anna och hålla fast vid det i 3 år, enbart för att upprätthålla fasaden, är fruktansvärt. Man märker redan från början att de ständigt retar varandra och bråkar. Dessutom nedvärderar Adam ofta Anna och låter sin frustration gå ut över henne. Anna känner sig fångad och isolerad i New York och längtar tillbaka till Sverige, medan Adam inte ens vill höra talas om att lämna USA. Droppen som får begären att rinna över är när Adam flyger till Stockholm och plötsligt överöser Anna med uppmärksamhet, bara för att få som han vill. Han manipulerar henne för att hon ska använda sina kontakter och ordna en fest som kan locka fram Max. Samtidigt så fortsätter Adam att undanhålla sanningen för Anna även efter han varit otrogen mot henne, tills han är säker att det kommer att bli han och Max. Det är inte som att Anna inte anade ugglor i mossen. Hon är ju också otrogen mot Adam och spelar med i deras spel, men ändå. Och Max är inte mycket bättre, ska jag säga. Han har inte tillåtit sig själv att falla för någon annan sedan Adam, och han har istället levt på engångslyck för att slippa få sitt hjärta krossat igen. Det kan jag förstå efter allt han varit med om. Det våld, trakasserier och det fysiska plågar han sattes för. Han blev utslängd av sina föräldrar när han kom ut som gay, och det var därför han träffade Adam den sommaren för mer än 10 år sedan. Då han åkte norrut för att bo hos sin kusin, som också var Adams vän. Nu när Max äntligen träffat Joakim, som är en omtänksam, romantisk och uppmärksam man, blir han äcklad av honom. Ibland ignorerar han Joakim och ibland spelar han med och ljuger både för killen och för sig själv. Joakim har ju egentligen allt man borde vilja ha.
Men de passar helt enkelt inte ihop. Och det är inget fel på det. Problemet är att Max gör precis som Adam. Han försöker spela med Joakim och ljuga samtidigt som han är otrogen med honom, med Adam. Det gick mig på nerverna verkligen. Och jag fattar att båda två behöver veta det som hände för att verkligen gå vidare. Och jag tror faktiskt att lite terapi inte hade skadat heller. Men varför går de tillbaka till varandra efter 10 år? Trots all skadan de har orsakat varandra. Varför är Max så dum och han låter sig dras av Adam, även om han vill försöka hålla honom som en hemlighet? Jag förstår att det inte är upp till läsarna att bestämma hur en roman ska utvecklas. Kanske är det inte en helt rättvis anledning att kritisera den, men det gör det att jag inte kunde njuta av läsningen och jag ville bara skacka lite vet i dem. Om jag hade skrivit romanen och karaktärerna hade tagit sin förnuft till fånga så hade sakerna slutat ungefär så här. Max pratar ut med Adam som en vuxen människa och lämnar Joakim för att fokusera på att läcka och gå vidare med sitt liv. Och Adam, han släpper taget om Max, berättar sanningen för Anna och kommer ut ur garderoben. Kanske är de en dag redo att släppa någon annan i sina liv, men inte varandra för fan. Deras förhållande bygger ju trots allt på besatthet, trauma, lögner och otrohet. Om jag ska vara ärlig skulle jag inte rekommendera boken, men det tror jag att jag redan hade gjort ganska tydligt. Men det är förstås bara min åsikt. Innan vi slutar så vill jag tillägga att boken innehåller även skildringar av sexuella övergrepp och skuldkänslor, så det kan vara bra att känna till om de ämnena är jobbiga för er. Har ni läst boken? I så fall så kan ni gärna lämna en kommentar här nedan och säga vad ni tycker. Det var alltså allt för idag. Jag hoppas att ni gillat videon och vi ses snart igen.